Dreamhack. Dreamhack. We are framme. Vi är framme, framme. Då är vi där. Ja, han är. Det såg du, han är taggad som fan. Jag är taggad. Jag är grymt taggad. Han är Dreamhack. Tjena loppa, så är det ändå morgon. Genom och jag välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video här på min kanal. Och just nu är jag inne på hotellrummet på Scandic Elmia. Och idag ska ni få hänga med mig till Dreamhack. Hur awesome är inte det? Just nu sitter min kompis och skiter. David! Va? Sitter och skiter? Ja. Är det nice? Ja. Så ni ska i alla fall hänga med mig till drömhacket. Just nu så ser man att det är här för att vi är på helt annan sida av hotellet. Så ja, skitsamma. I alla fall så hörs vi när jag är inne på det. Ja. I alla fall är vi nu. Okej, nu ska vi visa. Det är vi nu. Vi ska inte fixa... Keys, 100 keys ska vi köpa. Sen ska vi ha case opening på min stream sen. Det kommer nice. Du kan filma det där och visa hur Dreamhack ser ut liksom. Har du gömt alla? Jag kan visa liksom streamer att det är här vi kommer sitta och streama, eller jag kommer sitta och streama här. Så jag har fixat mina settings nu och sådana saker, så kommer vi gå live typ om en kvart. Det är gömt. Det är bra. Ja. Kommer vi där i så fan. Du ska vara här, då syns vi. Oh shit, du är också med på film. Oh my god, filmception. Jag är liksom en GoPro, lite såhär... Fisheye. Amatör-vloggare. Mr. Fab. Tja, allt bra. Oj, shit, det är jämnt. Jag är såhär. Film, såhär. Hello. Det är grymt. Nice. Du själv då? Ja, det är nice. Vad känns det nu då? Kamerafacet. Vi köper för kameran in. Perfekt, ja. Yes. Där. Hej då. Nej, vad fan. Varför? Nej, vad skoj. Tack. Vill du ha stickers, eller? Ja. Du kan få det för utbyte om det. Vi ser det här i filmare. Like it. Okej, nu ska vi se live action här. Nej! Vad gör du? Säg hej! Så mår du bra? Ja, jag mår bra. Är det kul med Dreamhack? Ja, det är jättekul! Så vad har ni gjort med Dreamhack? Letat efter dig! Mig? Ja! Jag har varit över dagen så att... Ja, det är kul. Här sitter Falken. Vi streamar just nu. Säg, ska du ta kort? Ja, vänta. Jag ska... Är du på Dreamhack? Nej, jag är på... Hej! Tjenare kingen, allt bra? Det är kul, går det bra? Sajan, jo då. Saitros, Saitros filmar mig. Här, filma. Falkens fan då. Så där är vi Twitch-lunchen. Där man kan typ hämta gratis typ mat, dryck och sådana saker. Fett nice. Man kan typ se uppifrån också. Åh, så nice. Här typ hänger alla såhär partners, lag, etc. Det är ganska nice, där på man kan hämta gratis saker. Egen toalett, allt är mycket asen här toppen. Hej! Vad ska komma till dig? Hej! Du var skitbra. Nej! Åh, tja! Grymt. Nice. Bra! Ska du signa panna? Ska du signa panna? Har du penna eller? Här är din panna. Ja, men det fixar du. Jag litar på det. Jag signade min rör förut. Det är så hyst. Det är så hyst. Det är bara rakt in i kameran med så här. Det är man med.
GoPro. Det var sämsta ljuset. Ja, det är skitdåligt. Det är. Kolla, vill du ha tips på vad jag gör? Ja. Det här är legit tips. Och då står det sådär. Och fan, nu liksom kommer... Vissa studiolampor. Ja. Du filmar, va? Ja, du filmar nu. Ja, ah, tja, vloggen. Tja. Jag vet inte vad jag säger. Du är liksom proffs på vloggning. Du det är min grej. Du kan det. Du är proffs på gaming. Jag har sagt, du är global på CS. Du vet vad jag brukar säga. Jag är global på YouTube, ja. Instagram. That's my shit. Gaming är din grej. Får jag ta den? Snälla. Yes. Vad är det här till? Citrus. Ja, Citrus. Då måste jag med. Hallå Citrus, i framtiden nu när du rör min kanal, jag behöver mer. Så har vi klarat fan-träffen. Det var awesome som fan. Det var typ hur mycket folk som helst som kom fram. Så det var kul. Hallå! Hej. Så nu ska vi, jag vet inte vad ska jag göra nu. Käka ska jag göra. Sjunger som fan. Ja, men jag tog det här bordet bara för att det var längst bort. Ingen här typ. Okej. Ja, men precis. Jag behöver få hålla på, man. Nej, men nu ska jag koka och käka lite. Först att koka kommer nu. Så vi ska bara käka nu. Jag har nyss varit på, vi hoppas att det där typ 2,5 timmar och spela lite one one. Det var asroligt. Han tyckte inte alls det var kul. Nej, han tyckte det var astråkigt. Så. Nu ska jag i alla fall käka, ta det lugnt. Jag har, varför jag har solbilder på mig där för att jag ser så jävligt just nu. Jag är påsen i ögonen som fan. Som vanligt. Ja, så nej, jag ska ha den här på mig nu just nu alltså. Så vi hörs senare, hörni. Så här kan man se ut efter Dreamhack. Jag är sjuk som fan. Jag är förkyld. Inte ont i halsen, jag är bara förkyld typ, och seg. Så nu är Dreamhack ser ut. Elmia, vi kommer saka en Dreamhack nästa år, sommar, ses vi då. Så det kommer bli kul. Jag går så här nu bara för att det blir så mycket. Men vi kommer en liten avslutningsblogg eller avslutningsgrej alldeles strax. Så pojs! Ja, så där var Dreamhack Winter 2016 slut för den här gången. Jag hoppas ni verkligen gillade videon. Glöm inte att likea det, för likes är askul att få. Jag tycker uppskattat extra mycket när man får likes. Det är fett kul att få det. Men i alla fall, jag vill bara säga tack så otroligt mycket för Dreamhack Winter. Det var hur roligt som helst. Jag fick ju massa roliga saker på Dreamhack. För det första så vill jag tacka HP för att jag fick vara där i deras monter. Jag vill tacka Twitch och Dreamhack för att de tog mig dit till Dreamhack för att kunna streama och träffa er. Jag vill tacka Splay Gaming för att jag fick vara, ha en fanträff och bara träffa er. För det är så otroligt kul att träffa er. Ni anar inte hur kul det är att träffa er, alltså det är skitkul. Det låter kanske lite så här, ja... konstigt att säga så varje video, men det betyder verkligen jättemycket för mig att ni kommer fram och pratar med mig, fotografer, foton och sådana saker. Det är hur roligt som helst. Så det finns mycket mer att säga. Tack för Dreamhack Winter. Och jag fick den här också förresten av ett fan. Hur coolt är inte det? Jag älskar när ni ger mig saker, till exempel godis och läsk och sådana saker, var som helst. Är askul. Jag äter dock inte godis och sådana saker, men det är jättekul att få det liksom. Ni ger det till mig. Så det är askul att få sådana saker. Men i alla fall, jag ska inte hålla er för länge här. Hoppas ni får en fortsatt TV-lag, så hörs vi när vi ses i nästa video. Så hejdå! Ja, ser ni det här hotellet här nu? Det skulle vara mitt hotell här. Men jag går åt det till den här jäveln. Så han ska fan vara tacksam. Så det är mycket större, mycket finare, mycket flottare, mycket större badrum. Allt mycket större, soligtvis. Titta den här flinen här. Vad snäll jag var att gå bort där.